här är en berättelse om kol och stål. Om kolgruvan Zollverein och stålverket Völklingen. 2 tyska industrier som haft så stor betydelse för sitt lands utveckling att de idag blivit utnämnda till världsarv. Den tyska industrirevolutionen tog sin början under 1800-talets första decennier i området Ruhrgebiet, eller Ruhr som det är mer känt som idag. I städer som Essen, Bochum, Dortmund och Duisburg växte framtidens industrikoncerner fram, och det var här som företag som Krupp och Thyssen först såg dagens ljus. Men stålverken och verkstadsindustrierna behövde stora mängder stenkol, och redan i slutet på 1700-talet hade man hittat stora fyndigheter i Kattenberg som idag är en förort till Essen. Här grundades nu kolgruvan Zollverein av industrimannen Franz Haniel, och som fick sitt namn efter den tyska tullunionen. Efter 100 år av expansion hade Zollverein i början på 1930-talet en årlig produktion på 3,5 miljoner ton stenkol och nästan 7000 anställda. Med ett eget samhälle som hade vuxit fram runt gruvan. Das war noch eine schöne Zeit, als man sich nicht genierte. Här föddes man, levde och arbetade för Zollverein under hela sitt liv. Efter andra världskriget moderniserades driften, men trots alla ansträngningar för att rationalisera så var tiden förbi för Zollverein. Och den 23 december 1986 stängdes gruvan efter drygt 150 år av produktion. Idag är det tyst och lugnt på Zollverein. Och det enda som hörs är vinden och ett avlägset brus från staden. Det är nästan som att vandra runt i ett fantasilandskap där man inte riktigt vet vad som har hänt eller vad som väntar runt hörnet. I början av 90-talet skulle Zollverein monteras ner och säljas till Kina. Men då grep de lokala myndigheterna in, och år 2001 förklarades hela området som världsarv. Idag kan man besöka utställningar på museet som berättar om gruvans långa historia, som idag sträcker sig över 3 sekler. Man kan också ta en tur ner i de gamla gruvgångarna för att se hur det gick till när det begav sig. Men allra bäst är nog att bara ta en promenad runt omkring i en miljö som idag nästan är en vallfärdsplats för alla fantaster av övergivna platser. Men inget besök i Ruhrs stora industriområden och staden Essen är helt komplett utan en tur till ett slott en bit söder om stan. Det var här i Villa Hügel som industrifamiljen Krupp levde sitt liv och styrde över sitt imperium av stål, vapen och ammunition. Redan som 14-åring fick Alfred Krupp ta över sin fars företag, och snart förvandlade han det till ett av 1800-talets mest framgångsrika företag. Villa Hügel användes för representation och festligheter, och här sågs både tidens kungar, kejsare, politiker och affärsmän som gäster.
25 mil söderut, inte långt ifrån staden Saarbrücken, hittar man Tysklands andra stora industrivärldsarv. Det stora stålverket Völklingen, som ibland brukar beskrivas som en katedral av stål. Stålverkets historia började på 1880-talet när industrimannen Karl Röschling grundade sitt företag Eisen- und Stahlwerke, som på bara några år blev Tysklands största tillverkare av järnbalkar. Under 1900-talets början växte Völklingen och gav arbete åt tusentals människor. Men precis som för Zollverein så var storhetstiden över i mitten på 1980-talet. Och när allting stängdes för snart 30 år sedan så lämnades allt som det stod. Så idag finns här ett gytter av stål, rör och balkar, mörka korridorer och obegripliga formationer. Och det är en ovanligt fantasifull plats att besöka. Det är en ständig kamp mot naturen. Men man gör vad man kan för att reparera och bevara det gamla stålverket. Varje år kommer över 300 000 turister hit för att besöka det gamla verket och för att ta en vandring runt i de unika miljöerna. Så för den som letar efter lite samtida industrihistoria och två märkliga och annorlunda platser att besöka, så är både Zollverein och Völklingen två mycket speciella världsarv att pricka av på listan.